SVTs uppdrag är att vara opartiska, sakliga och rapportera i allmänhetens tjänst. Men hur väl lever ni upp till detta? En tidigare utvisningsdömd afghan arresteras på sannolika skäl för att ha våldtagit en kvinna och knuffat ner henne i ett gruvhål. Och då väljer SVT istället att göra en granskning av säkerheten kring gruvhålsstängslet. Titta här. Ansvaret för säkerheten kring gruvhål är uppdelat på flera olika aktörer, bland annat polisen, markägaren, kommunen och länsstyrelsen. Vi hinner inte kolla upp varenda. Vi känner inte till varenda gruvhål, hur det ser ut, skicket runt på stängsel och så. Nu är det en del av er som kanske tänker men Emmy, det är väl relevant att prata om gruvhål och se till att säkerhetsproblemet blir åtgärdat? Jo, självklart. Men det är inte det viktigaste just nu i samband med att en kvinna våldtagits och kastats ner i ett gruvhål. Och faktum är att SVT fokuserar faktiskt mer på säkerheten kring gruvhålet i sin rapportering än till exempel på den misstänkta gärningsmannen och hans bakgrund. Och framförallt vad han gör i Sverige. SVT rapporterade till och med felaktigt om den misstänkta gärningsmannens bakgrund. De skriver om afghanen som hemmahörande i Halland, vilket faktiskt inte alls stämmer. Mohammed har faktiskt aldrig ens varit folkbokförd i Sverige. Jag granskade SVTs nyhetsartiklar om detta och ja, över de 25 artiklar jag såg om detta var det bara en artikel där man pratade om gärningsmannens bakgrund. Att han till exempel fick avslag på sin asylansökan och så vidare. Det finns fler artiklar om säkerheten kring gruvhålen och vem som bär ansvaret för detta än om gärningsmannen och vad han gör i Sverige. Att SVT väljer att fokusera på gruvstängslet i denna story är lika bisarrt som om de skulle fokusera på balkongräcket efter att en kvinna kastas ner för en balkong. Föreställ jag att SVT skulle massproducera inslag om hur alla balkonger måste glasas in för att fenomenet med balkongflickor ska upphöra. Det här mordförsöket är bland det vidraste jag har hört om på länge i Sverige. SVT å andra sidan verkar vilja väcka en debatt om en gruvhålskris i Sverige. Tack SVT för ett modiga och granskande arbete.